Lundströms låda. Nyhetsanalyser med Carl Lundström. Så, hallå. Då kommer en gamla glädjedödare igen och ska hälla massvis med snö i soppan. Angående det här underbara Ebba Busch Thor som nu har bestämt sig för att hon ska tala med Jimmy Åkesson. Vilket är oerhört betydelsefullt beslut. Hon är ju väldigt populär. Och det är klart att man uppskattar sånt här. Vi är ju sådana. Vi är ju jätteimponerade när en ettåring säger ett par vettiga ord. Eller när en liten kattunge lär sig att gå, kanske. Men, och ni glömmer det att det här är vuxna, begåvade och intelligenta människor med all information vid sina fingertips. Brist på bättre ord. Där i riksdagen. Och de kan inte prestera mer än så här. Jag ska använda den här möjligheten. Och det här, den här händelsen i kombination med en annan händelse som kom lite senare i onsdags. Till att visa för er vem det är som bestämmer över de här människorna. Sådana som Ebba Busch Thor till exempel. Det är nämligen så att hon har 92% av sina väljare bakom sig för den här, det här beslutet att tala med Jimmy Åkesson. Och den stora frågan är inte varför hon talar med Jimmy Åkesson nu, utan det är frågan varför hon inte gjort det tidigare och varför inte de här moderaterna gör det, för de har precis samma situation. Och en möjlig ledtråd till förklaringen, den levererade Ebba lite senare, nu i onsdags, i form av en artikel i Aftonbladet där hon förklarade varför hon vill utesluta Ungerns regeringsparti ur den partigruppen i EU som de här båda partierna ingår i. Och det är då det blir intressant. Det är inte massmedia de är rädda för den här gången. Och svaret vem, det framgår ur artikeln när Busch Thor radar upp sina så kallade argument mot Ungern. Ett par tre av de här argumenten är inte bara osanna utan dessutom extremt löjliga, eftersom anklagelserna som alltså faktiskt inte stämmer på Ungern, de stämmer på Sverige. Ett politiserat universitetsväsen och politiserade och likriktade massmedier säger de att Ungern har, jaha. Något sådant har vi väl aldrig hört talas om här själva. Så vad handlar det här nu egentligen om? Jo, det kommer sist i argumentationslistan i den här artikeln. En liten punchline. Osakliga hetskampanjer med rena lögner om EU som sådant i regi av den ungerska regeringen har iscensatts. Det var första delen av meningen. Men vad fan gaggar hon om? Man kan inte hetsa mot EU. Hur skulle det gå till? Häng i EU, det har han sagt så, något liknande. Orbán vill inte ens lämna EU. Han har sagt att han vill leda det politiska motståndet inom EU mot EUs ledningens massinvandringspolitik som han anser vara inkonsekvent och felaktig. Ursäkta. Rena lögner om EU. Vad är det för jävla babbel då? Jag har inte hört allt som Orbán har sagt, men förmodligen har jag hört mer om Viktor Orbán än vad Ebba Busch Thor har hört. Och när hon skriver rena lögner om EU i en debattartikel så borde hon ju syfta på någonting som någon annan än hon själv känner till. Eller så bluffar hon bara. Och så är det naturligtvis. Hetluft och oförskämdheter. Senaste svenska angreppet mot Ungern var ju från sossarnas den här Annie Trud Strumphål, eller Annika Strandhäll som hon tydligen egentligen heter. Hon sa ju bara att det ostar 30-tal i Ungern eftersom regeringen vill gynna sitt eget folks återväxt och barnafödande. Och det är ju åtminstone sant. På 30-talet så jobbade faktiskt europeiska politiker i alla länder på heltid för sina folk. I och för sig så kunde ju Strumphål lika gärna ha sagt att det osade 50-tal eller 60-tal, men strunt samma. Denna sjuka varelse var alltså mer saklig och rättvis mot ungrarna än vad Ebba Busch Thor är nu. Jag är en entusiastisk användare av uteslutningsmetoden. Men fram tills jag läste
det allra sista i artikeln så famlade jag i mörker beträffande den här kvinnans verkliga motiv, men i slutet av argumentlistan så kom det. Jo, det här hetskampanjerna mot EU som hon snackar om. De har iscensats flera gånger med antisemitiska undertoner. Jaha, ja, nu börjar det klarna. Det handlar ju om Soros förstås. Regeringspartiet Fidesz, som förut har 60-70% av rösterna, hade faktiskt en valaffisch där de skrev: låt inte Soros få sista skrattet. Och en annan med ett snyggt foto där en leende Soros stod alldeles bakom en leende Juncker. Alltså den här Jean-Claude Juncker, fyllt som är någon slags president för EU. Alltså ingenting homoerotiskt eller så. De båda farbröderna stod helt upprätt, fullt påklädda. Och budskapet var egentligen bara det att bakom EU så står den internationella finansglobalismen som fordrar en vänsterextrem, nations- och demokratifientlig världsregering. Eftersom ingenting annat av det som Skyttedal och Bush hade att andra mot Ungerns regeringsparti var sant, annat än att Fidesz hade faktiskt gått till val på att försvara Ungern mot den här extremt inflytelserike juden. Ja, det var sant. Och att Fidesz vann valet så övertygande som de gjorde beror på att folk i Ungern inte vill ha det så som Soros vill ha det med deras land. Alltså fylla det med muslimer. Detta är väl demokrati? Eller är det väl så som demokrati ska fungera? Eller har jag missförstått någonting? Orbán gillar tydligen inte Soros, och Soros gillar säkert inte Orbán heller. Vad Soros nu har med Ungern och Orbán överhuvudtaget att göra, det framgår inte heller av historien. Men tydligen anser Ebba Busch Thor det vara så angeläget att välja sida i den här konflikten mellan de här två gubbarna. Så viktigt att de sänker sitt eget och Sveriges varumärke genom att spy oförskämdheter över ett europeiskt broderfolk. I brist på vettiga argument så kastar hon in allt för att hjälpa till och underminera eller förstöra för en av Soros politiska motståndare. För att hjälpa den här Soros så ger sig Kristdemokraterna på det enda kristna och demokratiska landet och partiet i Europa som verkligen lever upp till hennes eget partis program och som dessutom lever upp till EUs regler för gränsskydd och invandring. Ja, jag ser ingen annan förklaring än att Ebba, hon vet att hon varit stygg, hon varit olydig och gått med på att prata med Jimmy Åkesson. Och nu ska hon snabbt revanschera sig och återuppbygga sitt varumärke hos den man som hon bryr sig om. Genom att göra så här, genom att pissa i ansiktet på en hederlig människa som den här mäktige mannen har bannlyst. Väldigt duktig att ha dig, lydiga skolflicka. Men behöver verkligen Soros Ebba Busch Thors hjälp? Eller någon svensk människas hjälp? Kan man säga att han på något sätt har förtjänat någon hjälp från Sverige? Jag minns 1992. Då spekulerade Georg och hans allierade internationella finansaktörer mot den svenska kronan. Han var inte ensam skyldig till situationen då, det var absolut inte. Men han var den som utlöste den och tjänade enorma pengar på den. Och jag ska berätta hur det gick till. Ja, vad det här kostade, hur stort det här var. Det var alltså, i den tidens penningvärde så fick de svenska skattebetalarna ställa upp med 65 miljarder kronor för att rädda ett antal banker. Dessutom gick 200 finansbolag och en massa andra företag i konkurs som följde det här. Och väldigt många privatpersoner fick enormt mycket högre lånekostnader eftersom lånen var säkrade i utländsk valuta och lite krångligt. Så de fick alltså avsevärt sänkt levnadsstandard under många år. De totala kreditförlusterna under krisen 1990-1993 uppskattas till 175 miljarder kronor av vissa. Andra säger 200 miljarder kronor. Okej, men vad gjorde Soros rent konkret då? Jo, på den här tiden så hade Riksbanken som uppdrag av regeringen att stabilisera kronkursen mot andra valutor genom att köpa och sälja utländsk valuta.
Och då använde man den stora valutareserv som Riksbanken hade då. Och hur gör då Riksbanken det här när valutareserven börjar ta slut? Ja, det är aktiva beslut där. Det är alltså inte någonting som går automatiskt som går att förutse vad Riksbanken ska göra. Riksbanken är nämligen väldigt självständiga. De ska i alla fall vara det. Just för att ingen jävel utom riksbankschefen ska veta vad han härnäst ska göra för någonting vad gäller räntor och såna här valutaförsvar till exempel. Men den svenska Riksbanken, den styrdes och den styrs av regeringen. Eftersom regeringen utser cheferna för Riksbanken och då alltid utser sådana syltryggar som lovar att göra som de blir tillsagda av regeringen. Ungefär som SDs riksdagsgrupp och som alla andra riksdagsgrupper också. Och anledningen till att en riksbank måste och bör vara självständig, det är att en riktigt kapitalstark aktör på marknaden för valutor som kan förutse Riksbankens agerande, han kan spela ut Riksbanken. Har han den infon från insidan så behöver han inte vara särskilt smart för det här. Det är som att boxas med en blind. Och Soros genom sina svenska vänner, framförallt Carl Bildt, han hade exakt kunskap om vad den svenska Riksbanken hade för order från regeringen. Som vi vet från Wikileaks så var Carl Bildt inte bara moderatledare och statsminister, han var även mästerspion. Han rapporterade om hemliga regeringsförhandlingar till sina amerikanska handlers dagligen. Och med säkerhet så rapporterade han också direkt till sin vän George Soros när det gällde de här sakerna. Alltså, när kronans värde började vackla på grund av en allmänt klantig liberal politik under de föregående 5-6 åren så gav Carl Bildt order till riksbankschefen att hålla kronkursen under armarna med alla medel. Och det gjorde man ju dels genom att höja räntan, den var uppe på 500% ett tag, och dels genom att låna utländska valutor och köpa svenska kronor till varje pris för att hålla kronkursen uppe. Det här gör man enklast på derivatmarknaden. När någon ställer ut ett kontrakt, man kan säga slå vad om att den svenska kronan ska gå ner, då köper Riksbanken genast upp det kontraktet. Vad vill Riksbanken alltså slå vad om att kronan inte ska gå ner? Och sådana här derivatkontrakt, de ställdes ut skottkärrevis. Och gissa av vem? Jo, just det, av statsminister Carl Bildts kompis George Soros. Och Riksbanken, som i praktiken styrdes av Carl Bildt, köpte och köpte och slog vad om att kronan inte skulle gå ner. Jag blev misstänksam när jag läste att Ian Wachtmeister helt avvisade det som Bildt gjorde och sa att det här går aldrig. Släpp kronan fri nu direkt, sa Wachtmeister. Och det gick naturligtvis inte. Soros vann vadet, kronan ramlade ner 40% mot dollarn, 25% mot D-marken. Det gjordes en statlig utredning senare, SOU 1999:150, om vad just det här agerandet från Riksbankens sida, från Soros, Carl Bildts och Riksbankens sida, vad det egentligen kostade. Det kostade alltså mellan 98 och 142,5 miljarder kronor beroende på hur man räknar. Alltså det där sista halva miljarden, det är liksom 500 miljoner kronor. De pengarna hade svenskarna som faktiskt ursprungligen har jobbat ihop varenda en av de här kronorna kunnat haft jävligt mycket roligare för. Men det kanske bara var 95 miljarder då, den lägre siffran. Alltså 95 000 miljoner som de här två filurerna plockade Riksbanken på. Och de plockade Riksbanken på det för att på valutamarknaden ser det just så som det är liksom ett nollsummespel. Det som den ene förlorar, det tjänar den andra. Och den andra i det här fallet, det var George Soros och hans kompaner, hans hedgefonder och följare. Så svaret på frågorna om Sverige har någon som helst jävla tacksamhetsskuld till den här karen, det är nej.
Och svaret på frågan om man behöver vår hjälp, det är väl också nej. Han är nog en av de absolut mest inflytelserika människorna i världen. Så hans politiska hjälp, det är inte viktigt för honom att Ebba Busch Thor ställer upp och bespottar någon av hans de människor som är motståndare mot honom. Ja, så varför gjorde hon då det här? Vad handlar det om? Varför är just den här ultrarike amerikanske kommunistiska juden så förbannat viktig för de här två kristna kvinnorna? Jag kan bara spekulera, men någonting med pengar måste det väl rimligen vara. Killen är enorm på att strö pengar omkring sig till politiska ändamål. Han finansierar allt från Black Lives Matter till Läkare utan hjärnor och Open Borders this och Democracy det och Freedom hit och Freedom och Democracy och så vidare. Massvis med olika fonder. Open Society någonting var det också. Och hela tiden med den röda tråden att vita länder ska fyllas med svart befolkning och vita människor i vita länder ska hålla käften. Han gör faktiskt samma sak mot Israel, där han är mäkta impopulär. Politiker är intresserade av folk som står pengar omkring sig till politiker. Det är inte så konstigt faktiskt. Jag har svårt att tänka mig att Ebba och Sara är direkt korrumperade, men de vet ju också i bakhuvudet att Soros gav 25 miljoner US-dollar, alltså det blir väl 200 miljoner kronor till valkampanjen för en annan liberal kvinna, Hillary Clinton. Politiker gillar pengar lika mycket som vi andra. Skillnaden är kanske att de, liksom brottslingar, är intresserade av andras pengar, medan vi föredrar sådana pengar som vi själva kan förtjäna. Och det är en stor skillnad. Men jag kan inte säga att jag förstår damernas agerande mot ungen helt och hållet, för det gör jag inte. Men för att gå vidare. Nu lämnar vi de här två snupporna och gräver lite mer i huvudpersonen Soros själv. Som jag menar inte är någon riktig huvudperson. Vi ska gräva i detta. Eftersom Soros är mycket viktig i Sverige. Inte bara KD utan framförallt Moderaterna och Centerpartiet och Liberalerna. De avgudar den här jävla personen. Vem är det egentligen? Han heter egentligen, eller hette när han föddes, Schwarz i efternamn. Familjen bytte namn när han var barn till det påhittade namnet Soros för att inte verka vara judar. Detta lyckades och lille Georgi fick som tonåring vara med när rika judar i Ungern skulle plundras. Vilket han enligt egen uppgift hjälper till med liv och lust. Han verkar inte särskilt smart och i en 60 Minutes-intervju 1986 där frågorna var väldigt tillrättalagda och reportern uppenbarligen inte hade tänkt föra in samtalet på just den här lilla fadäsen. Så märker man hur Soros missförstår reportern och börjar babbla på och förklara att jag råkade bara vara där och plundra lite grann och jag var bara 14 år och någon annan hade ju säkert stulit de där grejerna ändå om inte jag hade gjort det och så vidare. Det var riktigt komiskt. Att killen dessutom har en skruvlös, det är ju uppenbart. Han har alltid sagt att han är ateist. Och det är han, det tror jag. Precis som sina föräldrar. Men i en intervju med The Independent 1983 så sa han att han ser sig själv som some kind of god, the creator of everything. Två år senare så säger han sig dela flera egenskaper med Gud. Fast då Gud i Gamla Testamentet, vad det är för skillnad vet jag inte. God in the Old Testament, you know, like invisible. Till sin anställde biografiförfattare Mikael Kaufman sa han att en av hans ambitioner är att to become the conscience of the world. Han kan ju skaka hand med Greta, men han är ju faktiskt vuxen, den här killen. I boken Underwriting Democracy så skriver han, eller vem så skriver hans böcker, att han ända sedan han var barn har haft messianic fantasies. Och att han är some kind of god. Soros vill inte ha med den vanliga guden att göra, som sagt, som ateist. Och han gillar inte heller judar. Han gillar inte
judendomen. Han gillar inte religiösa judar och han ogillar dem så mycket så att han ofta blir anklagad för att vara antisemit. Hans tankevärde är besynnerlig, för att välja ett neutralt ord. Och hur han hänger ihop, det är inte så viktigt. Men det kommer mera här, va? Som är mer viktigt. Det här handlar ju inte egentligen om personer utan om politik och om resultat. Vad för några politiska åsikter har den här Soros? Och vad har han gemensamt med Ebba Busch Thor? Både Soros och en av hans bästa kamrater, den äntligen avlidne David Rockefeller, har båda uttryckt en stor beundran för både det tidiga Sovjetunionen och det tidiga Maoist-Kina. Alltså de två minst demokratiska stater som väl någonsin har funnits, och också de två mest blodbesudlade. När sådana här gubbar talar om sina mål så talar de om en ny världsordning som är politiskt integrerad, som de säger. Hur bra tror Ebba och de andra hönsen i den svenska politiken att den här, de här messiasfigurernas världsordning egentligen blir, om de får som de vill? Tror svenska politikerna att de kanske kan, ja, lura av Rockefeller och Soros och Rothschild lite pengar och sen kanske inte leverera den här världsdiktaturen som de vill ha för pengarna? Det kanske de tror, men så funkar det inte. Och det är mycket obehagligt att så många svenska politiker håller på att svansa för de här personerna. Jag tror inte de vet riktigt vad de håller på med, och mest av allt för att de inte vill veta. De bryr sig inte om konsekvenserna. Men engelsmännen har ett uttryck för det här: you lie down with dogs, you get up with fleas. Och nu mer vidare om detta här, mer om vad det är som Soros dyrkande svenska politiker ger sig in på. Det är många som menar att Soros är ett redskap åt en annan person i en global maktklubb. Och detta är inte någon Rockefeller, utan det är en Rothschild. Samma Rothschild som har finansierat den franska halvfiguren till president, Macron. Den här Rothschild, han håller väldigt tyst om sig själv. På så sätt så kompletterar ju faktiskt Soros och Rockefeller honom. Jag har inte lyckats skilja de här Rothschildarna åt, för de heter samma sak mellan olika generationer, men vi kallar det för, helt enkelt, för honom Rothschild. Det spelar mig inte så stor roll. De har hållit på i 200 år, de kommer nog hålla på i 200 år till, men det spelar ingen roll vilken av de här personerna som leder klanen för närvarande. Vill jag kalla det helt enkelt för Rothschild. Rothschild kontrollerar, eller har starkt inflytande i, ett mycket stort antal banker, inklusive flera centralbanker. Efter just 200 år i finansbranschen och djupa förbindelser med både kungahus och politik, så är nog Rothschilds informationsnätverk ganska svårslaget. Har man ögon och öron i styrelsen för både banker, centralbanker och globala företag, då vet man ofta vad som ska hända innan det händer. Om man vet i förväg vad som beslutas i fråga om styrräntor och valutapolitik, då behöver man inte vara någon slags Einstein för att kunna tjäna grova pengar på den kunskapen. Särskilt inte om man har väldigt mycket pengar till sitt förfogande redan. Om man kanske äger ett antal banker och några ordentliga hedgefonder som man kan spela med. Jag förmodar att de som styr Soros är Rothschild. Eller de Rothschild, som de kallar sig nu för tiden. De Rothschild. Rothschild. De håller till tydligen väldigt mycket i Frankrike. Alla de här pajasarna under till, Annie Lööf, Carl Bildt, George Soros, de här är utbytbara, men det är inte Rothschild. Låt oss titta närmare på Rothschilds mål och hans tankar. För de har väldigt betydelse. Att titta på det här gänget är svårt. De är hemlighetsfulla. Underhuggarna, de skryter ju, men det gör inte Rothschild.
Men en del annat folk som har med dem att göra, de vill gärna skryta. Som den här så kallade konstnären till exempel. Han avslöjar här att han målar, han skapar konst på uppdrag av Rothschilds till deras specifikationer. Och av konsten han gör, som är ganska samhällstillvänd kan man säga, så får man lite inblick i hur tankarna går. Och den här jävla råttan Cleon, han har ett genomgående tema som jag tror går ut på att hetsa den mörkhyade delen av Europas befolkning mot de andra, de ursprungliga européerna, och kanske försöka övertyga de ursprungliga européerna om att loppet är kört, ni är väck, ni kan lika gärna hänga upp veven och lämna in sjömansboken direkt. Den här målningen, man ser ju, det är alltid intressant vad målningarna heter och de kallas för, vad namnet är som konstnären har gett dem. Och den här heter alltså, ska vi se, Purity, alltså renhet. De här kraftiga och stolta karlarna i mitten där, de är ju uppenbarligen pure. Och, ja, det måste vara så han menar. Den här heter Man of War. Det här, och ni ser hans erigerade pick där. Och just det här med att föra krig mot västerlandets kvinnor, det återkommer i Säpos rapport. Inte officiella rapport, men en säkerhetspolis berättelse om hur man, en analys som man där har gjort angående invandrarbrottsligheten i Sverige, att man ser det som en islamisk plikt eller åtminstone positiv handling att skända och bekämpa de svenska kvinnorna, eftersom då bekämpar man indirekt männen också. Det här kallas Man of War, krig. Han har inga vapen, ser ni? Det här hänger lite grann ihop faktiskt med det landet man ser. Vad har vi här då? Den här heter Joshua Liner. Det är väl något, det är samma tema ungefär, eller hur? Den här, den heter When You Get Power. Ja, fint då. Och den här då, End of Days. Nu är vi inne på det här dödstemat igen. Det eviga slutet för oss. End of Days. Här har vi den moralmålning som är alltså inbyggd i sten under Eiffeltornet i jätteformat. 6 uddiga stjärnan i det hela kan man ju få vilka slutsatser man vill om, men de är inte religiösa. Och titeln är lika talande som allt det andra vi har sett här. Den heter The Endless Sleep. Det handlar inte om kärlek. Ja, och när det gäller vilka religiösa värderingar som de här politiskt mycket viktiga mångmiljardärerna härbärgerar, så har vi också bara bilder att gå efter. Men en bild säger mer än 1000 ord ibland. Och den här serien är ifrån ett parti som de hade i ett av sina
18 slott. Alltså, de har naturligtvis många fler slott än 18 slott, men i Frankrike har de bara 18 slott. Så att det här är från, ska vi se om vi kan få fram det slottet här då. Så ser det ut. Och det var tydligen en maskerad, nu ska vi se här. Temat var ofta på masken, i min analys i alla fall, flera ansikten. Många ansikten hade varit en av personerna. Och sen på slutet så kommer ni få se att det här temat med andra människors död, det återkommer. Här har vi en. Han är fullt maskerad. Det måste vara väldigt viktigt. Det kanske är Georgi själv. Ja, i alla fall två huvuden på den här tjejen. Hon är uppe i, hur många blir det? 1, 2, 3, 4, 5 ansikten. Han har väl, vad ska vi säga, 2,5. Insikter är tydligen väldigt bra. Väldigt mycket med insikter. På matbordet då. Ja. Jag drar ju egna slutsatser om vad det där. Hur roligt det där var. Tydligen väldigt roligt. Och det här. Ja, det är lite annan inställning till barn än vad man ser i religiösa sammanhang. Spädbarn och småbarn. Mm. Ja, det var det va. Får dra era egna slutsatser om det verkligen är vettigt att svenska politiker låter sig gödslas av den här gruppen av människor. Och om man ska rösta på sådana personer överhuvudtaget som är så fruktansvärt omdömeslösa som till exempel Ebba Busch Thor. Lundströms låda.